Idag firar vi Snellmansdagen. Men vet du varför vi gör det? Har du någon aning om vem Snellman var? Skrev han böcker, psalmer? Eller var han någon sorts krigsgubbe? Det är det ingen som vet, och i synnerhet inte du. Här är han i alla fall, Snellman. År 1859 uppfann han det finska världsmåttet pentimeter. Nej, det är knappast vad Snellman gjorde, men vad vet du om det? Du har ju prövat googla honom, men det enda du kommer hitta är ett kött. Kanske Snellman egentligen inte gjorde någonting, men lurade till sig en dag just på den dagen då dagar blev inskrivna i kalendern. Nu kan jag avslöja att mannen här på bilden inte ens är Snellman. Det är bara någon random svartvit gubbe. Eller är det inte? Det får du aldrig veta. Och vet du vad? Det är det som är miraklet med Snellmansdag. Om det finns folk som inte vet vem jag är, så jag menar, ni vet bara att jag är österbottnisk och sjunger och pratar och sånt, så jag har en liten reklamjingel. En duktig komiker med humor solid, ett billigt alternativ när inte Kai har tid. Jag vet inte hur det är med er, men jag börjar bli väldigt trött på den här karantänen. Jag börjar bli trött på alla skämt, alla memes. Jag börjar bli trött på alla covid-kommande ordskämt. Jag tänker bara, jag vet inte hur man ska klara av det här i det långa loppet. Men så inser jag att det finns ju många som har det värre. Jag menar, de som inte kan göra saker riktigt, som inte kan arbeta på distans. Till exempel brottare. Och då har det blivit dags för EM i brottning fristil. Europamästerskapet avgörs denna gång helt via Zoom. Här ser vi norrmannen Erke Bjerke i röda byxor. Han möter finländaren Pentti Ventilatori i svarta byxor. Båda har de goda segrar tidigare och gula skor. Det måste vara ett populärt mode bland brottare. Och de börjar med att koppla upp. Bra stil där. Han får in strömkabeln till routern och vi kan börja på. Och där är de igång. Norrmannen får genast in ett vristlås. Kan vara svårt att komma ur det här. Oj, oj, oj. Ner i brygga därifrån. Bjerke besegrar ju faktiskt Vitryssland med det här via MySpace förra veckan. Pentti borde ta sig upp härifrån fort. Annars är den här matchen av akademiskt värde. Och det gör han. Här kommer han in i ett huvudlås. Perfekt form. Nu har finländaren full kontroll. Norrmannen kontrar in i ett armlås till ett nytt vristlås. Men nu är vi igång där. Vilken sekvens vi har på gång från finländaren. Han kastar sig hit och dit. Kommer han att kunna ta sig upp? Och där är han tillbaka in i ett huvudlås. Norrmannen hinner inte alls med. Det kan också vara för att hans internetuppkoppling verkar ha låst sig. Domaren får starta om routern och försöka igen. Där är han tillbaka. Och oj, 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 vad ont det gör. Pentti har vunnit debatter på Västra Nylands kommentarfält med just det här greppet. Men vad händer nu? Han tar i huvudet och hivar iväg finländaren, men höll han i håret. Det får domaren avgöra. Nu får vi allt se. Oj, vilket kast! Och nu går han loss på finländaren med nävarna där. Det kan ju aldrig vara lagligt. Domaren säger att det är flera hundra kilometer ifrån att slagen ska ta i. Och rakt in i väggen. Det ser dåligt ut för finländaren det här. Erke Bjerke tänker avsluta med någon form av dödsklo. Men vad händer nu? Finländaren kontrade och axlarna är nere. Och finländaren vinner! Vilken seger! Otrolig comeback! Och vi har en EM-titel i långdistansbrottning. Norrmannen är inte alls glad över det här. Men vart försvann han? Nej, vänta nu. Nej. Det här vill man ju inte alls se efter en sån strålande uppvisning. Det är just sån här beteende som gör att den här sporten aldrig blir tagen på allvar.